I kollektbönen idag för den helige Benedikt av Nursia så ber vi: lär oss att ingenting går före kärleken till dig. Det har kyrkan tagit från Benedikts regel där han säger om munkarna: de ska inte föredra något framför Kristus. Att inte föredra något framför Kristus. Aposteln Paulus säger: för mig är livet Kristus, i Filipperbrevet. Detta är tankar som rör vårt kristna liv. Det är inte bara för några få utvalda, precis som heligheten inte är för några få utvalda. Det är för alla. Och när vi hör evangeliet idag som kyrkan har valt, så tänker man oftast på det, ett evangelium för de så kallade gudsvigda, de som lämnar så att säga andra möjligheter i livet för att följa Kristus i ordenslivet. Men det vore för lite, för det är ytterst få. I så fall vore det ganska så onödigt med ett sådant evangelium, för det är inte bara för dem. Det är för oss alla. Alla bör vi föredra Kristus, som Benedikt säger, den andlige läromästare. Och det är att Kristus ska gå före allt annat och alla andra. Och det är ju ett uppdrag som vi alla har, vi har fått det genom dopet. Och sen bekräftas det i konfirmationen. Och vi ska så att säga förhöja denna kallelse i eukaristin som vi tar emot. För det handlar ju om att han ska gå före. Han ska gå före allt annat. Oftast är det väl så att för de flesta så misslyckas man och allt annat går före. Och sen när man har tid för Kristus och kan uppmärksamma honom, då kommer Jesus Kristus in i bilden. Kanske när man får det svårt. Men han skulle ju vara där hela tiden före allt annat. Att lämna far och mor och hustru och man och hus etc. Det betyder inte endast, för vissa gör det. Just det, akten att lämna rent fysiskt. Men för alla så innebär det att det får inte uppta hela vårt inre. Våra tankar och vår uppmärksamhet, vår oro får inte upptas av allt detta, även om man lever i det. Och de som lämnar det frivilligt, så att säga, och låter Gud ta första platsen, de ska få hundrafalt igen. Men det vill till att man verkligen vill detta. Att man verkligen gör det. Oftast är det så att Gud kommer på sista plats, om man ens får en plats i ens liv. Det är så för väldigt många. Det är därför vi ber om barmhärtighet för oss själva och för världen, att Kristus verkligen ska få den främsta platsen. I många traditioner, åtminstone förr i tiden, så när man dukade ett bord, middagsbordet, så var det alltid en tom plats. En dukad plats för Kristus. Den oväntade gästen, den främmande. Men det var Kristus man tänkte på, som man ville ha mitt ibland sig. En vacker sed som påminner just om detta. Och vi borde tänka på dagligen: vilken plats ger jag dig, Herre? Det är klart att idealet är att kunna säga med Paulus, den främsta av alla teologer: för mig är livet Kristus och döden en vinning. Men det är ytterst få av oss som kan göra det. Därför att det är inte så. Det låter löjligt helt enkelt. Men vi ska sträva för detta. Helgonen, de visar oss vägen. Den helige Benedikt. Naturligtvis är det inte en väg för alla att gå i kloster. Och det är inte meningen heller. Ibland kallade man det för den fullkomliga kallelsen. Det fullkomliga ståndet. Men kyrkan är inte så förtjust i det uttrycket längre. För att leva i fullkomligheten, det ska vi alla. Och fullkomligheten, det är inte brist på, så att säga, svårigheter eller att vi gör några fel. Nej, fullkomligheten är
En vilja som verkligen vill ha Kristus på första platsen. Att inte knuffa undan honom. Att låta honom vara med i alla livets dimensioner. Må den helige Benedikt av Nursia, abbot och Europas skyddspatron, be för oss, be för Europa, be för alla benediktiner som vill gå den här livsvägen, men också för alla oss som kallar oss kristna, att vi lever enligt det som Paulus säger, eller som Benediktus ändrar till: de ska inte föredra något framför Kristus. Må detta bli sant och bli verklighet i alla vårt liv. Amen.